Hola, hola, hola. Du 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 du. Hola, hola. Hola, du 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 du. Hola, hola. Nej, men hörni, jag ska ju resa mig till Stockholm. Ni får titta på när jag packar lite, tänkte jag. Jag har varit med min kompis Jocke nyss och jag har fått låna hans resväska som är ganska mycket större än den jag skulle ha först. Min egen. Här är den jag skulle ha haft först. Ni ser ju vilken jävla skillnad. Åh oh, gud, vad det är stökigt här. Jag lovar Mattias att städa här för att han kommer ju hem innan mig så att han vill såklart komma hem till ett städat hem. Så jag ska försöka uppfylla de önskningarna till han. Jag har tvättat lite grann så att jag har rena kläder med mig. Och Jocke sa att det var något lås på den här också, så det är ju nice. Då känner man sig säker. Jag ska ju vara borta i sammanlagt 10 dagar så att jag har förberett en ganska stor klädhög ändå som jag tänkte ha med mig. Så ja, då är det väl bara att start packing. Jag ska hämta högen med grej som jag förberett. En basic svart t-shirt behöver man alltid. Sen är jag med såna här cykelbyxor så att inte låren klibbar ihop i varandra, vet när man har kjol och annars får man de där jävla brännsåren mellan benen. Sen har jag köpt en ny typ bomberjacksaktig grej här. Den är mycket tunnare material än vad en bomberjacka, men det är som en kofta så här, lång kjol som är i det här mönstret. De här vet jag inte om jag kanske ska resa i, det är bara ett par så här klassiska typ kostymbyxaktiga. Här har vi en sån här liten gördel som drar in magen när man ska ha lite tajt klänning. Typ lite halvlång kjol, en grå. Sen har jag ett par slitna jeans som jag är jättenöjd med faktiskt. Sen har jag såna, älskar såna här långkoftor, har flera stycken. Så har jag en sån här och sen har jag en bara sån här grön. Den här t-shirten som jag hade i en video nyligen. Och här är såna här fladderbyxor, mjukisar som är inne och som är sköna. Lite bohemian style. Så superjävla skönt att ha på sommaren. Och så tycker jag faktiskt att det är fint också. De här är jävligt långa så de måste jag ha med klackar. Men jag har redan skickat med mina klackar med Mattias väska. Och så har jag en rosa kavaj som jag fyndade på Veromoda faktiskt. Nej, inte Veromoda, på Vila. För 75 kronor. Sen ifall det skulle bli lite partyaktigt så har jag någon sån här tröja med sån här snörning här fram. Den här toppen har jag haft i någon vlogg någon gång. Sen har jag en likadan bara i ljusrosa. En blå topp, den har jag också haft i någon video tror jag med så här högre krage. Oh, gud, hur fan ska jag få plats med det här egentligen? Det är typ en blusaktig, tantig typ. Sen har jag sån här yoga pants typ, nej men sån här vanliga byxor som är såhär utsvängda ner till sköna. Sen är jag bara en grå basic. Här har jag bara en lite skön tröja. Sen har jag en randig klänning. Så lite längre, ser ut typ vid knäna. Så långärmad. Sen har jag en likadan sån i svart. Sen har jag bara en vit. Så lite tunnare topp. Bara lite sådär wavy. Wavy and flowy. Sen har jag en svart sån där med snörning. Sån. Sån där som alla har. Jag kan ju inte vara sämre än någon annan. Sen har jag bara en vanlig basic svart långärmad tröja. Och sen har jag en till randig klänning. Jag gillar randiga klänningar. Men den här har kortare ärmar och är lite vidare ner till. Kommer den gå att stänga? Fast för att den är så hög. Jag måste se. Jo, då, inga problem. Det här är inte så farligt med kläder. Hörrni, jag måste ta en bajspaus. Jag kommer. 1 hour later. Slänger ner en massa trosor. Köpte såna här små förpackningar som man kan fylla över shampoo och balsam i. Alltså såna här tomma burkar. Så då har jag lagt det här och sen har jag även fyllt över mitt silvershampoo till en liten burk. Och jag satte lite silvertejp runt ifall att den typ skulle öppna sig. Och då vore det inte så jävla kul att få typ silvershampoo överallt. Jag har missat en liten fläck där med silvertejp. Jag måste ta lite mer. Torrschampo, lite mousse, en liten hårspray, en liten nagelfil. Oh, vad jobbigt det här är. Sen var vi idag på Storheden och köpte lite mer grejer som jag kommer behöva med mig.
om vi kanske går ut någon kväll, vill man gärna ha lite musik på hotellrummet och sådär. Så då köpte jag någon sån här, det är sån här liten högtalare som ser ut som en kaffemugg typ. Den heter Espresso. Hade typ velat öppna den och prova hur den låter. Okej då, how the fuck. How the fuck do I use this? Men ser ni vad cute? Alltså nu har jag precis fått igång den här lilla mojängen och alltså den är svinbra, hör. Den har typ värsta basen ändå. Den här lilla. Åh, hej igen. Alltså gud, jag somnar i sängen för att jag vet inte vad. Jag tyckte det här var svinjobbigt. Alltså jag har hållit på med det här packandet sen klockan 4, alltså i 1, 2, 3, snart 4 timmar. Så, ja, från Clas Ohlson köpte jag också ett till batteri till min, till diskkamera. Så att jag har extra, nej batteri, det var ett minneskort jag ljög. Deo köpte jag på Ica, nej Coop, och så köpte Tams också som ska in där, ja. Åh, vad är det med? Det känns som att jag glömmer massa saker. Jag har faktiskt skrivit en lista som jag har glömt att använda, vänta. Fucking lång ändå. Så kan jag checka av lite här nu. Hygienartiklar, tandborste, nej. Fuck, jag skulle ju köpa en tandborste! För vi har så här eltandborste och jag kan inte ha med mig den, det känns fett jobbigt. Så att jag köper bara en vanlig. Tandkräm måste jag också köpa. Åh, Tangle Teaser. Men den, jag lär behöva borsta håret på morgonen i alla fall. Det är säkert massa grejer här som jag måste ändå ha behövt på morgonen. Det är därför det är så svårt att packa, för att man behöver ju sina grejer hela tiden. Pads behöver jag också. Tops och pads här idag. Jag har ett litet sånt här resekit med face toner, day cream, night cream and eye cream. Så att jag slänger ner den då. Åh gud vad små de är! Oj så söta, kolla vad söta! Super cute! Åh, plattången då. Men vad fan, har jag vänt fläkten åt fel håll? Jag måste sätta sig igen. Så, that's what I'm talking about. Va? Är det allt som går att stänga av den här? Hörlurar. Här har vi ett par. Åh, sminket ja. Jag har småpackat lite här. Ja, eller småpackat vet jag väl inte, men här i tog jag väl i kanske lite överdrivet mycket. 1, 2, 3, 4 foundations. Sen är jag med jättemycket läppprodukter, läppennor och... Det är bra att packa ändå kompakt, för då kan som ingenting röra på sig här inne. Jag tycker den är fin, den här necessären ändå, för att man får typ plats med mycket och så ser man ju igenom den, så man ser vad det är för grejer man har i den. Sen måste jag ju... Vet inte hur jag ska göra med mina paletter, för jag vill tror jag bara ta med mig 2 paletter. Men jag vet inte hur jag ska göra med dem, för att jag är typ rädd att de ska gå sönder. Men jag tänker när folk liksom då på flygplatsen bara kastar väskorna, och så tänker jag liksom då att de bara... Och sönder. Sen har jag med mig lite penslar. Oj, hjälp. Lite brushes. Nej, men jag har med mig bara det jag brukar använda. Plus lite extra. Det jag brukar använda till vardaglig basis och lite extra om jag vill göra någon mer advanced makeup. För det är det jag vill göra. Man är ändå i Stockholm. Man kan inte se ut som en byfåne då. Oh my god, hur ska jag få plats med allt där? Vet ni vad jag ska ta med? Jag ska ta med ett par kalsonger som jag har fått av Mattias. Man tänkte slänga dem, men jag vill ha dem för att jag tycker faktiskt det är skönt att ha på mig kalsonger. Da-da. Oh, det var allt för den här videon hörni. Och hädanefter kommer det då komma lite roliga vloggar från resan. Stay tuned. Hejdå!